Riksdagen, den har just klubbat en ny lag om datalagring, det vill säga lagring av data om alla svenskars telekommunikationer. Låt oss peka på tre problem med detta. För det första, den nya lagen om datalagring är olaglig. EU-domstolen har nämligen upprepade gånger kommit fram till att man inte får ha svepande lagring av data om alla människors telekommunikationer. Och absolut inte utan att det finns en misstanke om brott. Och riksdagens beslut, det strider mot dessa domar. För det andra, den nya lagen om datalagring, den kränker de mänskliga rättigheterna. Skälet till att EU-domstolen underkänt datalagringen är att den bryter mot vad aktuella konventioner om de mänskliga rättigheterna har att säga om rätten till privatliv. Så riksdagens beslut strider alltså mot de mänskliga rättigheterna. För det tredje, datalagring är inte effektivt polisarbete. I en rapport så konstaterar Brottsförebyggande rådet att myndigheterna inte har resurser att hantera IT-relaterade brottsutredningar på ett effektivt och rättssäkert sätt. Och amerikanska NSA, ja, de påstår att de har slutat med datalagring eftersom verksamheten inte var effektiv. Så riksdagens beslut gör oss alltså knappast säkrare. Den nya svenska lagen, den kommer med säkerhet att överklagas hela vägen upp till EU-domstolen igen. Och EU-domstolen, den kommer säkert att ogiltigförklara den igen. Vilket är en bra sak, för staten, den ska helt enkelt inte veta allt om alla.